Ja, jag har bara hunnit åka ett år. Mm. Men det var jävligt chill. Är det viktigt att man har bra knytning på skosnörerna? Ja, det är jävligt alltså. För mig alltså. För att de här dojerna, de ser bra använder. Men jag har sett värre. Jag har haft dem en gång i Peraguds. De var helt nya innan det. Jag har inte haft dem längre än en vecka. Men säger när man skater. Det är så. Ja. Det är dyrt. Med riktig materialsport. Mycket skor behövs. Ja. Och djur framförallt om man ska göra rediga stand-up. Ja. Men jag är inte så jävla bra på att slita djur. Jag väger mycket, men jag är inte bra på att slita djur. Så det är jävligt chill. Det var härligt det. Ja. Så det är sjukt här. Så med tanke på att du vann förra gången i den här backen när det var tävling. Ja. Vad tror du för förutsättningen är nu? Vi har ju en hel del duktiga åkare med oss. Ja. Adam Persson, Kristina. Och jag är ganska bra i regn. Eller jag gillar att åka i regn. För det är liksom, då blir de bra, kanske sämre. Och sånt där. Och då, jag gillar att åka i regn, för det är liksom sketchy, läskigt, men sjukt kul. Ja. Brukar ju gå bäst. Ja, regn, det var inte riktigt min grej. Jag vägde på tok för mycket för det. Hur mycket är en broms och så gled jag bara. Ja, men jag väger 70 kilo. Ja, jag slänger på 30. Ja, jävlar. Det är så illa. Men vi är bra. Men fan, det är gött häng annars. Det var gött häng igår också på The Gathering och liknande. Ja, då var jag med någon två tjejer. Bra jobbat. Ja. Det är fint.